Vi ska prata om hur barn ska förstå vuxna som är stressade. Den här frågan dök upp när Annika Berg själv drabbades av utmattningssyndrom för 4 år sedan. Och resultatet, det blev boken Tokstressad, som ska hjälpa barn att förstå sina vuxna. Så vi säger välkomna hit till Annika, Oskar, Filippa och Max. Tack. Tack. Är ni stressade just nu av att sitta i tv? Nej. Ja, jag är det. Du är det. Okej. Hur började det här? Du var själv väldigt stressad. Ja. Ja. Utbränd, som man brukar säga. Ja, jag fick utmattningssyndrom. Mm. Ja. Och du hittade inga råd till hur du skulle hantera det inför barnen, eller? Jag hittade ganska mycket information till mig som vuxen, mig som drabbad. Men sen när jag kände ett behov av att jag måste förklara vad det är som händer för mina barn, så, och jag letade efter en bok som kunde hjälpa mig förklara, så hittade jag ingenting. Men kan du berätta vad som hände? Minns du varför du drabbades av utmattning? Ja, alltså det handlar ju om att man har stressat för lång tid, alltså utan att balansera upp det med återhämtning och vila. Mm. Hur såg ditt liv ut då? Ett ganska vanligt liv, tror jag egentligen. Liksom ett familjeliv där vi har olika intressen och sen ett jobb. Nej, inget som sticker ut egentligen. Mm. Ni barn då? Vad tänkte ni när mamma inte mådde bra? Hur märkte ni det? Hon var väldigt trött när hon kom hem från jobbet och ljudkänslig och lättirriterad. Hur tänkte du då? Blev du rädd då, eller blev du ledsen? Alltså, jag frågade. Ja. Och då sa hon att hon var stressad och väldigt, väldigt stressad. Mm. Så, men förstod du vad stress var då? Lite. Jag förstod typ bara att man blev lite upphetsad och ville få saken gjord snabbt. Svårt att koppla av också, kanske. Mm. Minns ni två hur det var när mamma var stressad? Det var ju lite samma. Hon var ljudkänslig och rörelsekänslig. Ja. Sova mycket. Tänkte ni ibland att det kanske hade mer att göra, eller hur kände ni? Nej, hon berättade ju det. Ja. För det är ju en av poängerna i den här boken som du försöker få fram. Att barn inte ska tänka att det är deras fel. Ja, jag tror att det lätt kan bli så. Eftersom i mitt fall när jag var väldigt känslig för ljud och snabba rörelser, här, synintryck och så kan det ju vara lätt hänt att man känner att det är ju liksom, det är så barn är. Barn måste ju få vara liksom högljudda och röra mycket på sig och så, och då kan man ju lätt kanske missförstå det och tänka att det kanske är mitt fel, att det är jag som har stimmat för mycket eller åkat för mycket eller varit för högljudd och så. Mm. Så jag tror att det är väldigt viktigt att vara tydlig med det, att nej, det är absolut inte barnens fel, utan det har med helt andra saker att göra. Jag vet att i boken finns ju en väldigt tydlig modell av hur det är att bli utmattad. Vi har en som en illustration här. Här ser vi då att det börjar ju med att man är pigg som en lärka, och sen så stressar man och till slut så går det inte längre, som en klubbad säl där i slutet. Ja, just det. Att kroppen orkar inte hur länge som helst. Nej. Det är lite det som du vill förklara, eller ni vill förklara. Ja, nej, alltså, det är ju som en liknelse, att man orkar ju inte springa hur fort som helst, hur länge som helst, utan förr eller senare så måste man ju stanna och vila. Mm. Det finns ju liksom ett stopp någonstans. Mm. Tycker ni att den här modellen var lätt att förstå? När ni ser den? Ja, ganska. Ganska. Ganska, ja. Det är typ samma princip som om man skulle springa. Så alltså först är man jättepigg, men man måste stanna och vila. Man kan inte fortsätta, till slut tar det stopp. Ja. Då måste man vila lång tid istället. Mm. Precis. Ja, det är ju så det är ju. Mm. Och vad tänkte du då när du förstod att din mamma mådde dåligt? På vad du själv skulle göra och när du inte fick stoja och stöka. Ja, jag försökte vara lugn. Mm. Och jag var med Max och Filippa. Och vi hittade på nya lekar och sånt som var lite lugnare. Vad då för lekar? Alltså
Ja, jag kommer inte ihåg så mycket. Men sen kom ni på lite trick också som finns med i boken. Vad man kan göra om man som barn vill hjälpa till. Öronproppar. Ja, det är så tokigt. Till en vuxna, var det inte så? Ja. Vad finns det mer för tips då som ni har? Man kan göra frisyrer på varandra. För det, jag tycker det är avslappnande om någon pillar in i håret ibland. Och man kan hitta på nya frisyrer och sätta upp tofsar på varandra och borsta håret. Ja. Yoga såg jag också. Yogaövningar. Har ni gjort det? Ja, Filippa har gjort det väldigt mycket. Det var hon som börjar med det. Hon har gått på yoga lite. Och så. Aha, det är du som är yogaexperten? Hon har lärt oss. Jag har avslutat. Okej. Men jag måste fråga dig, när du ändå tog dig ur det här. För jag gissar att inte bokprojektet kom när du var i utmattningen. Nej. Hur lyckades du ta dig ur det? Ja, det var ju genom att vila. Jag blev liksom tvingad till att ta den där vilan. Du gick till läkaren som sa att nu ska du vara sjukskriven. Hur var det då? Det var svårt. Det var svårt att komma liksom... ja, som jag säger. Alltså på ett sätt var det ju en lättnad att kunna liksom ligga hemma och sova en massa, framför allt. I början handlade det ju om. Men det var också svårt att förstå allting, hur allt hängde ihop och vad som... vad är det som händer och varför funkar inte min hjärna? Liksom. Det tog ett tag innan jag... Fick du någon hjälp att förstå plats, det? Liksom. Ja, mycket genom att läsa själv. Framför allt leta information själv. Och sen när du mådde bättre så satte du och skrev en bok tillsammans med barnen. Ja. Vilka tror du kan ha nytta av det här? Alla egentligen som är drabbade av utmattningssyndrom eller har liksom problem med stress och som har barn. Filippa, du har varit med och hjälpt till att göra bilderna. Ja. Kan du berätta lite om hur du har tänkt det? Jag gjorde bara lite och så gav jag det till mamma så gjorde hon om det i datorn. Du gjorde lite sketcher först? Och så gjorde mamma om det i datorn. Så du är liksom konstnären i boken. Kan man säga så? Men var det viktigt för dig att ni tillsammans skulle göra det här projektet? Ja, de är ju liksom lite grann huvudpersoner i boken. Och sen är det ju från er jag liksom har fått idéerna. Det är ju det vi lärde oss tillsammans under tiden som jag var sjuk. Som har blivit de här tipsen och förklaringarna. Och det är klart att det har varit jätteroligt att göra det tillsammans. En grej som jag tänkte på, jag kan tänka på att det är lätt att hamna i det här med att barn, vi pratade lite om det innan, att barn tar på sig mycket, att man hamnar i skuld. Har du några bra liksom, tips på hur man inte hamnar där som barn? Men det handlar ju om att prata mycket med varandra i familjen. Att göra det som är otydligt tydligt. Att som förälder förklara att man är sjuk, det är en sjukdom, det funkar så här kanske. Ja, och det beror på det här och det här och det är det här som kommer hända och så. För det är ju otydligheterna som utrymmet för missförstånd finns. Så man istället tror att mamma är arg eller arg på dem eller man har gjort fel och sådär. Ja, att man förklarar att nej, det hänger inte ihop med det alls utan det är någonting annat. Det handlar om det, liksom den här sjukdomen. Som gör att hjärnan blir skadad så att man får svårt för alla intryck och så. Som gör att man blir rätt irriterad. Sen är det ju, du punkterar boken också, att det är inte barnens uppgift att göra den vuxne frisk. Men det finns ändå ganska mycket tips från er barn i den här boken. Om vad man kan göra om man har föräldrar som mår dåligt. Tack för att ni kom hit. När kommer boken ut? Imorgon. Ja, imorgon finns den. Tokstressad alltså. Stort tack.